Ja, tjena tjena, välkommen till Dr. Adams kaktusfarm. Jag som Dr. Adam och jag är bland annat känd för att kunna trolla med tiden. Sådär ja. Och att jag har snygga varningshandskläder och driver en kaktusfarm. Så nu ska jag visa hur man kan farma kaktusar väldigt snabbt. Man tar bara en spak och massor med TNT. Jep. Vart kaktusen tog vägen vet jag inte dock. Låt oss ta våran tunnelbana, för den här filmen är egentligen inte till för att visa min kaktusfarm, utan det är för att jag har lagt upp 100 stycken YouTube-filmer. Då har tunnelbaneturen över och det är dags att sätta igång fyrverkeriet. 100 filmer! Wow, det var maffigt. Ja, nu har jag gjort 100 stycken filmer, varit med på YouTube 3 års tid och det finns ganska mycket roligt att titta på, så du borde utforska min kanal och se om du hittar någonting som du gillar. Jag har mycket spelfilmer bland annat. Det finns till och med lite Minecraft och lite annat kul, så tack för att du tittade. Ha det asbra. Så ses vi i min 101:a film.